Vill du komma och visa vad du fick i din lilla påse? Falla här känns det? Visa. Mm. Jag fick en liten grabbpåse. Beef jerky. Som du gillar. Som Fisherman Friends. Jag tror det där är typ lakris. Hallon någonting klubba. Och Pokémon-kort. Hej. Hej på er. Idag så är det dagen efter Alla Hjärtans dag, det är den 15:e. Jag hoppas att ni, om ni firade Alla Hjärtans dag med någon partner eller med vänner, hade en mysig dag. Carl, han jobbade pass igår till idag. Så att vi firade inte igår. Men jag vaknade upp till att han hade lagt en ros och choklad och så geléhjärtan på bordet. Det var jättegulligt. Men idag då så ska vi åka iväg på spa. Så det ser jag så mycket. Gud, jag håller på att verkligen koncentrera mig här. Det ska bli jättemysigt. Och det här är faktiskt en spa-upplevelse vi fick i bröllopspresent från en av mina bästa vänner. Vi har sparat det här till något bra tillfälle att åka på det här. Och det är nu idag. Så det ska bli jättekul. Det är i Kosta. Så att det är typ 1 timme och 15 minuter härifrån. Det är på Kosta Art Hotel. Och jag har typ ingen aning om hur det ser ut eller någonting. Så det ska bli jättespännande. Så vi ska åka dit över dagen. Bara lägga lite smink. Jag har gjort mina ögonbryn här nu. Ska ha lite glossier concealer. Ska ta den här också, Cica Pear. Och lite rödheter. Jag ska inte ha så mycket smink. Men grejen är att jag ska filma ett litet samarbete där också. Som har med sminkborttagning att göra. Så att jag ska sminka lite granna. För att sen filma när jag tar av det. Helt enkelt. Annars kommer ju sminket smälta så att säga i... I, vad heter det, bastun. Igår så hade jag en träning på kvällen. Jag har, alltså i stallet då. Jag började träna för en ny tränare. Och det här var andra gången jag var med på träning. Och alltså det var så roligt, det var jättejobbigt. Alltså hon är fälttävlans ryttare. Och det är mycket ös på de här träningarna. Alltså man håller ju på att få andnöd, alltså rent ut sagt. Men det är en jätterolig träning och det gick jättebra. Jag fick jättemycket beröm att det syntes att jag verkligen har jobbat sen förra träningen som var 2 veckor sedan. Och nej, det var riktigt kul. Så att jag är så nöjd över mig och Meffe. Han var jätteduktig så det var jättekul. Vill ni se ett klipp från träningen så finns det på min hästinstagram om ni är intresserade, ni som gillar hästar. Det var liksom en övning som vi gjorde typ mot slutet som var en liten så här försvårning av vad vi hade jobbat på under träningen. Och jag tänkte så här, hur ska jag, kommer jag lösa det här? Men jag löste det. Alltså det krävs mycket av både mig och hästen att kunna lösa det liksom. Det är en svår vändning liksom. Nej, så det var jättekul i alla fall. Jag har bra med träningsverk idag ska jag säga. Och grejen är att alltså, när man rider kontinuerligt, jag menar jag är ju stallad varje dag, då man får ju inte träningsverk på det sättet. Som typ när man har ett uppehåll från ridningen. Så att, men det roliga är att efter de här träningarna, alltså, då har man alltså träningsverk på ett sätt. Klockan är 9:30. Men jag ska nu helt enkelt fixa mig lite granna här och sen hörs vi. Ska packa en väska. Oj. Packa väska och lite så. Så där, nu har jag sminkat mig lite grann. Så kanske man kan ta en fin bild där borta i spat. Och nu håller Carl på att öppna sina Pokémon-kort. Så vi får gå och kika och se. Jag drog precis en EX. Så jag har alltid tur. Ska vi se. Aerodactyl. Har vi den? 142. Ja, men jag vet inte om jag har den här då. Det var en skit. Den var tråkig. Oj, ta det försiktigt med kameran. Så här jävla Pokémon-kortsöppnare. Och vad svårt det var att öppna så här. Shit, jag får öppna åt här hållet. Jag ser inte något ändå. Eller man håller åtminstone. Den tror jag inte vi har faktiskt.
Men det var tråkig runda. Boo. Men vi fick två stycken. Way. Nej, en EX Mew och en EX Illustration. Vad då? Okej. Nog om Pokémon. Nu så ska vi packa oss en... Har du gjort det som EX? Skicka dem till Lisa. What he said. Nu ska vi packa... Mr. Mime. Ja, Mr. Mime har inte vi av den vanliga. Jag fattar, alltså av de vanliga liksom. Det är helt sjukt att inte han har dykt upp. Men... Åh, tamponger. Ja, alltså... Jensen kom ju igår då och vi ska på spa. ja, men här hade jag ju en necessär. Så det gäller att ha med sig proppar. Det här ingick liksom inte riktigt i kalkylationen så att säga. Det skulle komma om några dagar. Baddräkt. Ja, jag köpte ju en baddräkt. Så den ska med. Ja, vi kör ett par svarta leggings. Så måste jag hitta en tröja. Ja, och en träningströja. Det får duga. Jag tror inte man behöver något mer, va? Så där hörni, jag klär på mig lite bekväma kläder, vi ska ju sitta i en bil. Jag inviger mina nya skor. Alltså de är så snygga. Så vi kör all grey today. Så nu så ska vi helt enkelt ta och börja rulla. So we have arrived. Så jag måste rulla av mig lite. Alltså såna här kapper, de är helt hopplösa. För att det är liksom päls över hela. Kan du ta min rygg? Alltså. Ja, men det är det. Vi är i alla fall nu vid Costa Outlet. Det är lite butiker och så. Som vi tänkte att vi ska gå i. Och sen så... för vi tänkte att vi ska vara på spot vid ett. Visst var det ett? För då var det att det inte var barn där som kunde vara där. Så att det inte är... hopp och lek och skrik så att säga. När vi ska koppla av i bubbelpoolen vet ni. Alltså det är så... Nej, ingrott är ingen sån här. Ja. Oh. Kan inte göra för mycket. Nej, jag får alltså... Close the outlets. Jag är dock hungrig. Det finns ingenting att äta där inne, va? Jo, det tror jag. Tror du? Ja. För att det hade varit smart om vi åt någon lunch. Ja. För att alltså att spara på tom mage, då blir man typ svimfärdig. Mm-hmm. För att typ så här med... vad heter det? Bastu. Då blir man svimfärdig. För man svettar sig ur all sin vätska. En sån här stor bur skulle vi ha haft till Kasper. Han är ju en bjässe. Typ sånt där. Det är det där kattgrejer? Kasper kommer inte genom hålet. Vi har en sån här XXL-låda typ. Till dem. Som vi behöver typ skära i och grejer så att de ska komma in. Här har de massa leksaker och sånt sött. Gulligt. Den här kommer de absolut inte in i. Du, den där är minimal. Den är ett kikhål. Den där, Kasper kommer vara tryckt upp i väggarna i den där. Vi ska köpa en liten kattskål. Jag råkade tappa vår skål. Vi har såna i blå. Och så råkade jag tappa den. Så den gick sönder. Stackarna. Åh, vilken varm. Oj, hjälp. Det känns som en himla life jacket. Såna här kan ha såna aldrig mer behöva frysa. Det är inte. Ja, en sån här ska man ha. Då fryser man nog aldrig. Vi har kommit till spot. Nu är jag i omklädningsrummet här så ska jag byta om. Spännande detta.
se vad klockan är. Ja, klockan är 4. Vad ger vi det här för utlåtande? Vad tyckte vi? Ja, nice. Det var nice faktiskt. Ja, men ändå att det är så nära och tar liksom en timme ungefär. Ja, det är litet och ändå lagom. Ja, och det finns ändå liksom 2 olika bastu och lite olika pooler och sådär. Mm. Det enda som var tråkigt, det var att de hade ju en stor utepool som var pisskall. Den gav vi oss inte på. Vi provade liksom doppa fötterna och vi bara nej, den är pisskall. Men grejen var att det var ju en enda pool, sån här varm bubbelpool ute. Ja, precis. Och den var ju ockuperad från att vi kom till att vi gick av samma gäng. Mm. Alltså jag menar, jag vet inte när vi kom hit, typ 2:30. Och lämnar nu 4. De lämnade inte den där jäkla poolen. Nej. Och det, alltså, jag blir lite ledsen över det. Faktiskt. Man får rotera lite. Man får faktiskt rotera runt lite. Man kan inte ockupera en pool. Nej. Poängen är att man ska prova lite där. Gå in på en bastu där. In i en pool. Inte ockupera. Ja, så att den fick vi inte prova. Så då får vi väl åka tillbaka hit någon gång. Ja. Så vi får ockupera den där poolen. Ja, sitta i 3 timmar. Ja, där ska vi sitta i 3 timmar nästa gång. Det blir russin. Ja, riktiga russin ska det bli. Nej, men det var jättemysigt. Jag känner mig dock riktigt groggy nu. Ja, men det blir man alltid. Man blir det. Men nu så ska vi... Man blir mjuk i kroppen. Man blir mjuk. Lugn i kroppen. Lugn. Zen. Avslappnad helt. Zen. Nej, nu så ska vi rulla hemåt. Mm. I alla fall. Till pojkarna. Ja, jag saknar inte dem så mycket. Jo, stackars pojkar. Nej, de ligger och sover. Ja. De gör verkligen det. Hej pojkarna! Jag köpte en matskål till en av er. För att jag gjorde sönder den. Är den till dig? Är den till dig? Och mat vi köpt. Luktar det gott? Hej kämpas. Hej killen. Hej killen. Jo, gosse. Åh, här lägger vi oss ner på en gång. Ja, det är klart. Med magen i vädret. Magen i vädret. Klockan är 5:30 och vi har nu kommit hem här då. Vi köpte med mat också. Vad jag kom på var ju att vi åt samma i min förra vlogg. Men tänk nu att det här var många dagar sedan den förra vloggen. Så att vi inte så här köper det varje dag. Det gör vi inte. Vi har HelloFresh till vardags. Här har vi käk. Vindalo. Jättegött. Och vi ska kolla på Outlander. Nu är vi på 2, avsnitt 3 här. Bra jobbat, Carl. Du hänger med. I come home with a problem is to be able to turn to my wife for help. Nu hörni är klockan 7:50. Jag har varit i stallet och kom hem nu här. Med förvilar idag. Så jag gjorde sysslor bara och tog in honom och hans hagkompis. Igår hade jag träning. Han vilar idag. För det var ett hårt pass igår. Men på vägen hem köpte Fanta. Som ni vet. Om ni följer, det är min alltså, nya besatthet i drickväg. Innan var det Pepsi Max. I alltså, typ 1 år. Jag har helt övergett Pepsi Max nu. Till alla sorters Fanta. Alltså Fanta originalet såklart. Singo. Premier. Ja, den här, alltså allt orange. Alltså magnifik. Ja, sen köpte jag biskvier, det är också någonting som jag älskar. Häromdagen så köpte jag var på fettisdagen, vad det heter. Det fanns inga glutenfria semlor, vi letade. Och då blev det biskvier. Och då var det en ruby smak, alltså den var så god. Så jag gick in nu, för jag ville ha den här rubyn igen. Den fanns dock inte denna, det var slut nu. Men jag köpte en annan biskvi som är pistage. Så det ska vi prova. Sen har jag också hämtat ut ett paket från Lyko. Men det kommer jag öppna i en video på TikTok med lite collective haul. Så in och följ mig där. Så ni inte missar min haul. Det var så roligt för att jag har ju varit helt... Alltså man blir ju så himla groggig av att vara på spa. Att vara i värme och i vatten. Vatten gör en jättetrött. Ja, i alla fall. Alltså jag började köra hem från stallet. Jag inser när jag har kört några meter liksom att jag har mina gummistövlar på mig. För jag, alltså, när jag går in i hagen, alltså upp till, när jag går upp till hagen så sätter jag alltid på mig stövlar för det är lerigt. Sen byter jag
sen. Men nu hade jag på mig dem när jag var på väg, alltså jag skulle rulla hemåt. Så då började jag verkligen så här backa tillbaka bilen till ingången och så får jag springa ut och byta skor. Alltså det säger hur trött man är i huvudet idag nu. Gud, kan jag inte ens prata som en kratta när jag ska försöka förklara mig här, va? Mm. Jag gjorde förresten nya naglar igår. Kolla vad söta. Så här ljusrosa med krom. Jag älskar krom. Det är så gulligt. Jag håller på att ta bort mascaran här. Jag har vattenfast mascara och den sitter som en smäck. Men vi är jättenöjda över spa-dagen. Det var verkligen jättemysigt. Och vi fick ju det här som sagt i bröllopspresent. Och ja, vi har ju liksom tänkt på sen när ska vi åka på det här liksom. Men sen nu passade det ju perfekt liksom i samband med Alertas dag att åka på det. Och det var faktiskt ett väldigt bra spa. Vi har åkt på andra span som är typ så här en timme bort. Där det varit mindre grejer man kan göra liksom. Så att det här var så nära och hade liksom fler pooler och men så här vad heter det? Bast. Ni fattar, olika bast. Nej, jag vet inte vad det heter. Ja, det var väldigt trevligt i alla fall. Men det enda som vi var besvikna över var att vi inte fick prova den bubbelpoolen som var ute. För att alltså, jag älskar ju och föredrar att gå på spa på vintern. Just på grund av de poolerna. Alltså vi har ju varit på typ Ystad Saltsjöbad. Säkert 2 gånger tror jag. Alltså deras sådana utepooler, alltså det är ju det mysigaste. Det är ju verkligen en sån känsla. Att det är liksom kallt i luften när man är här på vintern. Och så är det varmt i badet. Men det fick vi inte uppleva idag. För att den var ockuperad på ett sätt idag. Så. De satt där alla de timmarna vi var där. Kosta, skaffa en till bubbelpool ute. Lite så. Nej, men annars så var det jättebra. Det fanns ju varma pooler inne, såklart. Men man hade ju velat prova den och sitta där ute i kylan. Gud vad härligt det varit. Det här är ju sån här överambitiös grej. Som jag i perioder gör. Men min hade gått sönder för flera månader sedan. Och nu köpte jag ju en ny förra vloggen. Nu ska vi prova den här biskvin då. Jag är inte så bekant med smaken pistage. Jag vet att folk gillar så här chokladpistage. Är det Marabou som har det? Ja, någon sån där. Ska vi se. Den smakar inte jättemycket. Inte jättemycket pistage, men den var god. Var den. Mm. Alltså jag älskar biskvi. Det spelar ingen roll vilken det är. För att päronen går så. Och Ruby nu. Här ger man Karl en biskvi. Som en fin kärleksgest. Hans tand går av. Nej, det var hemskt. Jag vet inte vad som hände. Jag vill checka den hela biskvin. Och min jävla tand bara typ knäcktes. Jag skojar inte. Eller jag tappade en bit. Nej, jag tappade en bit. Det var någon pistage. Det var lite så här sprinkles på. Ja, riktig pistage liksom. Nöt på. Så det var nog det som gjorde att han knäckte. Men det, han har en lagning på den tanden. Så förmodligen var det väl typ lagningen. Så han måste fixa det. Ja, förlåt för att jag gav en biskvi. När jag scrollar på TikTok så kommer det så mycket videos om en ny så här miniserie på Netflix som folk kollar på. Och hur de bölar på ett sätt när de har sett klart den här serien. Och det är One Day. Så nu så ska jag sätta på första avsnittet här. Och se vad jag har framför mig. Days fall. Days are where we live. They come, they wake us time and time over. Jag har sett 2 stycken avsnitt på den här serien. Och ja, jag kan inte säga så jättemycket än. Men det verkar trevligt. Man har inte liksom kommit in i den liksom, i storyn. Utan det är fortfarande början på.
det. Men jag tänkte ta avsluta den här videon nu. Jag hoppas verkligen att ni tyckte det var kul att hänga med idag. Så får ni ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!